Men nu är jag i vecka 22. Det känns riktigt bra faktiskt. Nu, jag antar att det är typ nu man börjar landa i det här. Nu känns det som att men nu har man kommit in i det. Det är som att kroppen har accepterat. Den är gravid nu och börjar bli lite snällare. Jag kan tycka att foglossningen har blivit lite bättre. Jag känner av den varje dag, särskilt på jobbet. Men inte så farligt, alltså det går att leva med det. Det är ingenting jag lider av jättemycket. Jag känner mig mycket, mycket piggare. Jag vet inte om det är alveola blåbär jag äter. Eller om det bara är nu jag äntligen får börja känna mig lite mer som en människa. Jag känner mig riktigt så här lite fartig faktiskt. Magen börjar komma mer. Jag kan visa den. Nu har jag just ätit middag och jag fick så här akut craving när jag åkte hem från jobbet. Och var tvungen att köpa ingredienser till att göra våfflor till middag. Så jag har just smält i med massa våfflor. Så att magen kanske är lite mjölbaserad också. Men så här ser den ut nu. Lilla magen. Eller jag vet inte var den är, men nu känns den riktigt, alltså nu känns det som att nu syns den, hur jag än klär mig. Och gravidkläder, byxor börjar passa lite bättre. Även om jag trivs nästan bättre i vanliga så här, mjukisbyxor när jag är hemma. Och det känns lite grann som att nu börjar jag som äntligen landa i det här att jag är gravid och vi har slagit vårt rekord. Jag kommer längre än förra gången. Och jag känner lite grann att jag vågar lite grann nu. Hoppas på att det kanske kan gå bra. Jag känner lite så här. Ja, det känns som att snart så är vi ju där liksom. Ja, det känns häftigt. Det börjar som landa nu. Jag är lite sen kanske, men nej, men det, ja, det är bra. Det jag har märkt är att jag skulle kanske behöva använda stödstrumpor, särskilt när jag jobbar eftersom jag står hela dagarna. Och jag har några par som är så här normal eller neutrala. Men sen har jag också, när jag kollar på stödstrumpor och så här, det känns som att antingen ser det ut som så här nylontantstrumpor. Eller också ser det ut som barnstrumpor med så här hjärtan och stjärnor och massa saker. Så att, tänkte om någon av er kanske har något tips på någon så här sida på internet där man kan köpa stödstrumpor som ändå ser ut som vuxenstrumpor. Så får ni gärna skriva det i en kommentar, det vore jättebra för att det känns som att jag måste vara lite schysst med mina ben. Och sen så är vi också nu ute efter en ny bil eftersom våran bil i lördags kraschade för typ miljonte gången och då kände vi att nej, nu får det bli en ny bil. Eller ny och ny, men bättre begagnad. Det känns som att när lilla Åke ska komma så då vill vi gärna ha en bil som startar. Det känns som att det är väl inte för mycket begärt. Så nu ska vi ut och kolla lite bilar. Vi ska försöka ta oss till lite olika bilföretag och få provköra lite. Så vi får se om ni får hänga med. Och sen så ska vi också börja provköra vagnar har vi tänkt. Vi tänkte provköra lite grann först på lite olika affärer kanske. Och sen så kan man ju kolla. Jag är mycket för att inte köpa nytt hela tiden. För det känns som att vi förbrukar alldeles för mycket av våran jord ändå. Så att jag försöker köpa mycket begagnat. Så jag tänkte att man kan ju provköra på affären och så kan man kanske köpa en på Blocket. Och då kommer ni in här. För vi har ingen aning om hur man väljer vagn. Alltså vi har ingen aning. Vi vill ha en vagn som går att köra i snö och inte i snö. Det är väl typ det. Jag har ingen koll och det finns hur mycket kriterier som helst, jag vet inte ens vad det betyder. Ska den vara något chassi, kan sitta framåt eller bakåt eller ja, ska det vara, ja, det var, hur handtaget ska vara, ska det vara däck som går pumpa eller ska det inte vara det. Alltså allt ni vet
ska ni skriva nu i kommentarer till mig och min make. För vi behöver allt. Vi är helt färska. Så att vi kommer suga åt oss av alla era tips. Och det känns fantastiskt att jag har er att fråga nu, för att ni är jättebra. Hej, nu är det snart slut på vecka 22. Det är helg och vi tar det väldigt lugnt. Vi har fortfarande inte hittat någon bil. Alla bilhandlare är stängda på lördagar för de så här sommartider. Och vi kan inte åka på någon vardag eftersom jag jobbar till 6 eller 7 typ varje dag. Så vi får se hur länge det här kommer att dröja innan vi kan ta oss någonstans. Förhoppningsvis så tar vi oss till BB någonstans där vid årsskiftet. Det är väl vårt mål. Annars så har jag fått någon jävusk halsbränna. Alltså, jag har haft det innan, men alltså, nu är det så här så illa från kanske typ 8 på kvällen eller 7 på kvällen, så börjar den komma och håller i sig över natten. Jag sov skitdåligt på nätterna. Jag måste så här bunkra upp mig med kuddar och då sover jag ju ingenting, och så har jag fått ont i nacken och så har jag ont i huvudet hela dagen på jobbet, och så som en ond cirkel. Och jag har försökt med allt. Alltså, jag äter ju inget jätteonyttigt på dagarna och jag är knappt sugen på att äta, för att jag vet att jag får lida för det i halsbrännan sen. Men ändå så blir den lika illa. Jag har provat lite olika piller och tuggtabletter. Jag har just igår köpte jag på min apotekares inrådan. Vad heter de? Gaviscon, sådana här tuggtabletter. Och jag har även provat den här flytande Gaviscon tidigare, som var typ som ett jävla kräkmedel. Fy fan vad äckligt. Och tuggtabletterna var inte mycket godare. Sen har jag även köpt Galiv, som jag vet att någon av er tipsade om i förra klippet. Så det testade jag också, var inte heller kanske jättegott, men de hjälpte lite grann i alla fall. Men det är typ en timme kanske, sen så kom det tillbaka. Jag antar att bebisen ligger på, typ hoppa på magsäcken eller någonting just nu. Så att därför är det lite extra, för det har pågått i med 4-5 dagar nu. Att den har varit som värre än vad den brukar vara. Så att det är väl det jag hoppas, att det blir lite bättre. Annars så, ja, så fortsätter vi att ha det ganska bra. Ja, det är ju som så här mittenperioden nu, och det känns som att det är ganska slött och slappt i graviditeten. Så att nu njuter jag faktiskt lite grann i alla fall av det, så gott det går. Och att det känns som att den här veckan är veckan när jag har blivit gravid på riktigt. Liksom. Det börjar synas mycket mer, magen har växt jättemycket, och jag som börjar se den själv också och börjar känna så här, ja, nu kan jag kanske inte gömma den längre. Så det känns väl ändå bra. Ja, men det var allt för den här veckan. Nästa vecka så hoppas jag att vi har en skitsnygg bil att visa upp. Och då ska vi försöka också ta oss och prova lite vagnar. Och som sagt, kom med alla era tips. Vi är helt obevandrade inom ämnet, så att vad som helst ni har att säga är jättebra. Tack för att ni har tittat, och jag kan inte säga det nog, ni är jättefina människor som skriver till mig. Det är så fint. Jag blir så glad och hormongråter när jag läser allt. Jag försöker svara på alla kommentarer, och gör jag inte det så har jag bara missat det. Prenumerera gärna också på kanalen och gilla inlägget, så hörs vi nästa vecka. Ha det så bra. Hej då allihopa.